som gravitation. Något fast jag ska vi göra det illa igen. Du fastnar perfekt i min polaroid. Vilken är din absoluta favorit Kent-låt? En gammal kär favoritlåt är Indianer. Och den är inte med på vår skiva. Vilket jag är väldigt glad för också. Vissa låtar vill man låta vara. Varför är den favoriten? Den var speciell för mig när jag var yngre. När den var ny, för typ 10 år sedan. Så lyssnade jag väldigt mycket på den. Och ja, den gör mig väldigt nostalgisk. Men vi var ju tvungna också att välja bort vissa låtar. Och den är en sån där låt för mig som jag inte kanske vill göra så mycket av. Jag vill inte sjunga den för mycket för att jag vill låta den vara som den var då. Låta den få vara nostalgisk och inte liksom jobba så mycket med den utan ha den orörd. Vad hade hänt tror du om du hade satt händerna i den? Då hade den nog kanske inte varit lika nostalgisk längre, utan lite mer aktuell i mitt liv om man säger så.